Använd impregnerade stolpar för den lodrätta delen av regelverket till din altan. De stolpar som bär upp under tralldäcket kapas cirka 10 cm över det färdiga tralldäckets höjd. Om du ska använda stolparna till räcke eller som stöd till entrétak anpassas höjden efter den typen av konstruktion. För plintar med 100 mm bredd på beslagen används 95 x 95 mm stolpar. Lägg en distans på plinten innan du fäster stolpen. Det gör att ändträt inte suger upp fukt från plinten. Placera en stolpe i en av de främre hörnplintarna. Skjut in stolpen mot murarsnöret som anger stolparnas ytterkanter. Fäst den med en fransk träskruv, 8 x 40 mm, i plintbeslagets nederkant. Stolpen ska alltid fästas i lod, oavsett hur plinten står. Rikta upp stolpen i sidled med hjälp av vattenpass och fäst med en skruv på motsatt sida när den står i lod. Flytta vattenpasset och rikta upp stolpen i den andra ledden. Fixera stolpen med en fransk träskruv till. Sätt franska träskruv i plintbeslagets resterande hål. Placera, loda in och fäst resterande stolpar. Nu kan du ta bort murarsnöret. Fäst en 45 x 170 mm impregnerad regel med en 6,0 x 100 mm rostfri träskruv i bärlinan. Vägg av regeln med långpass och fäst den med 2 skruv i varje stolpe. Skruva den andra kortsidan. Och renkapa. Fäst frontregeln på samma sätt. Vid behov skarvas reglar på stolpar. Och fästs med 2 stycken 6 x 100 mm rostfria träskruv på varje sida om skarven för att konstruktionen ska behålla samma bärighet. Mät och markera med vinkelhake max 600 mm från insidan av ramverket. Sätt ett kryss till höger för att markera den första bjälklagsregelns placering. Gör samma markering max var 600 mm längs hela bärlinan. Mät ut och markera på samma sätt på ramverkets främre regel. Använd en spillbit bjälklagsregel som mall för att sätta ut balkskorna på rätt höjd. Se till att ha viss distans mellan regeln och underkanten av balkskon.
Fäst balkskorna till höger om sträcken med 3 stycken 4,8 x 40 mm rostfria ankarskruv på varje sida om regeln. Mät och kapa alla bjälklagsreglar. Lägg en bjälklagsregel i balkskon och fäst med 6 x 100 mm rostfri träskruv i frontregeln. Fäst i balkskorna med rostfri ankarskruv på bägge sidor om bjälklagsregeln. Om den mittre bärlinan ligger i samma höjd som plintbeslagen kan du jacka ur regeln. Pressa upp den mittre bärlinan mot bjälklagsreglarna och fäst med 6 x 100 mm rostfri träskruv i stolparna. Skråskruva bjälklagsreglarna i bärlinan. Snedkapa alla stolpar som bär upp under tralldäcket till rätt höjd.